Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar, där vi spelar 6v6 Elimination Doomfist. Ja, du får absolut inte glömma att det här är Doomfist Elimination. Jag kan säga så här, Andreas, jag spelar Doomfist. Jag spelar Doomfist. Är du... Och din katt spelar Doomfist. Alla spelar Doomfist. Alltså jag kommer bli fuckad. Eller kan jag få ett pick? Kan jag få... Nej, jag fick inte den. Jag fick ett pick. Nice, Andreas. Jag dog. Och det här är ju... Det kommer komma fler Doomfist-videos på våran kanal. Det är Doomfist som är det heta nu i Overwatch. Ja, och det här är 6v6 Elimination. Och guld är lims! Snyggt! Och är ni nya på våran kanal så spelar vi väldigt mycket Overwatch. Och har väldigt kul med det. Så glöm inte att prenumerera. Vi kommer släppa mycket mer Overwatch framöver. Och glömmer ni att prenumerera, ja, då ska jag berätta för er vad som händer. Då kommer jag att nippa er i näsa. Jag trodde du skulle säga något mer barnförbjudet. Nej. Och du divar in alltså. Dive-san! Andreas, jag kommer! Jag fick den i luften! Volley kallar jag den. Volley, ja, jag kallar jag det. Har man guld? Guld i eliminations! De är mycket bättre än vad vi är, Adrian. Okej, de leder med 2-0. Never mind, Andreas. Bry dig inte. Det är nu det kommer. Men det är bara du, visst main, så bygger det som du... Comeback-musiken börjar pumpa igång nu. Shit! Okej, vet du vad, Andreas? Du leder chargen, jag kommer följa efter dig. Jag kommer inte leda chargen, jag kommer så fega med shotgun på håll. Och bara, team, kill them, team! Kom igen, vänta. Vi kollar om vi kan få flanka dem här. Hur många? De är minst två där. Ja, det är de. Är du med mig? Jag är kanske med dig. Nej, men du, kom med mig här. De går in i huset här, Andreas. Oh, jag fick en. Jag fick också en. Teammate eliminated. Jag fick en till. Nu kör vi, Andy. Nu kör vi! Oh! Snyggt, Andreas! Comeback-musiken! Oh, ja. Där! Oh! Oh. Shit, vi gjorde det! Comeback-musiken! Oj, oj, oj. Fyra elims. Fyra, jag har fem, brush. Va? Jag har ju guld på fyra, så du kan ha fem. What? Ja, nu justerades det. Okej. Oj, jag råkar slösa en bild till. Okej, kom igen då, Adrian. Är du bakom mig? Okej, vi kör liknande strattos här. Okej, man måste börja med att hoppa upp här. Okej, späcka lite grann, se vad som händer. Det är viktigt att få det där öppnande picket här, va? Ja, det är det. Åh, vi fick det inte. De kör en high ground ända där borta. Ja. Oh, fuck! Men är vårt lag helt sämst, eller vad är det för fel? Where's team? Jag fick ett pick. Jag dog. Kan det vara den här mappen vi är dålig på, Andreas? Kan det vara det? Ja, det är mappen! Oh, Andreas! Kör med knytnäven! Andreas, kör bara nu. Nu kör Andreas. Don't mind me! Oh. Vet du vad vi gör? Jag tycker det här är kul. Jag tycker det är jätteroligt, för det är så sjukt. Alltså, alla är så här brunstiga tjurar som vi slåss. Vi hoppar in i nästa Doomfist 6v6-match och så bara slår vi varandra på käften. Ja, Doomfist för pröpningen. Nice. Nu är vi på en map där man inte vill gå utan t-shirt. Nej, men det gör Doomfist ändå. Här, folk kommer ju bara charge här, Andreas. Ska vi... Jag vet inte vart du är. Jag är bakom dig. Alltid bakom dig, mannen. Alltid bakom dig. Nu är du bakom mig, va? Okej, vänta. Här... Ja! Pickles! Pickles, mannen! Pickles! Nej, jag dog! Pickle. Dog du också? Ja, jag har guld i lims. Det är det som är det viktiga. Ja, men mannen. Jag har guld i damage också. Ah, jag kan inte låta bli. Stunned. Jag tycker den är nästan den knivigaste, den på E. Ja, jag tycker den är jättesvår. För att jag gör den när jag har folk nära mig. Det är nästan någonting du använder för att skutta fram lite, ja, känns det som. Ja, jag har inte riktigt greppat. Han har ju möjlighet att picka den. Nej, han gjorde det. Okej, okay, my bad. I 1v1 nu. 12 HP. En charge, sa han det! Bra på det här spelet. Åh! Hur gjorde han det där? Han var ju så nere för räkning. Okej, han har väl guld i allting nu. Alexera, aha, han har silverporträtt, så han har bara spelat det här för att få silverporträtt. Okej, jag fattar. Okej, jag ska börja fightas nu också. Jag är motade, förlåt. Adrian! Förlåt, vart tog du vägen? Du gick upp där. Jag gick där, man brukar gå. Gick du ner? Jag dog jättefort, jag vet inte vad som hände. Jag fick ett pick, Andreas! Ja, Adrian! Pick them off! Alltså, E är så svår. Jag ska bara använda den som escape från en minut, tror jag. Nej! Jo, vänta, jag fick en pick. Fan ändå. Ja, jag fick en kill. Nice. 4 kills. Gold du. Ja, 3 eliminations. Ingenting. Kolla, jag fick en spray nu till Doomfist. Det roliga är att jag fick så här emote, spray och skin. Bara för att jag ska känna mig liksom bevandrad inom Doomfists värld.
Alltså, är det ingen som tänker säga något att shotgun som Doomfist har är jättesmå och sitter på hans knogar, typ? Han är en Doomfist. Ja, men på hans vänstra knoga. Vart är du, Andreas? Men jag är död i ryggen. Har vi någon där uppe? Ah! Mamma, jag är miljonär! Jag tog honom! Jag fick honom. Jag tog honom, mannen. E-abilityn till och med. Ja, det är inte tack vare mig vi vinner det här, om man säger så. Men jag tycker det. Jag tycker också det egentligen, men jag var tvungen att säga det. Det var. Oh, 3-0! Vet du vad, jag tycker vi går till nästa Doomfist 6v6. Och har vi tur så får vi se en och annan Doomfist. Ja, jag tror det. Jag gillar att det är en snöklump mitt i vägen för dig där, Andreas. Ja, faktiskt. Vad fan lite, händer? Det är lite fake. Han har till och med fixat highlight intro. Coolt var det också. Jag vill bara se hans play of the game. Jag vill se vad han gör för något. Han skjuter lite grann med sin... Vilken fist är mest doomig av dem? Det är ju frågan. Den högra. Ja, det är frågan, va? Nej! Fake! Nej, fy fan, det där var fake news. Ha! Då, gott folk, är vi inne i Mexiko här för alltså, den tredje... Kolla, han var oinspirerad att han skjuter. Animationen görs inte på vänster. Vad är det som händer? Är han i taket? Är han i taket? Connecta med lite damage. Oh, pappsen! Ja, pappa bear! Kådan pappa bear! Nej, jag hoppade ner en knytnäve! Oj, oj, oj. Jag hoppade ut i banan. Nej, jag är klar. Jag bara, en knytnäve här borta, jag kan ta en. Smack. Så här inne var jag i det. Att jag bara fick en lim, jag tror jag fick två. Jag fick en lim, jag fick en. Fick du? Hamnar vi underläge här om inte han kan klatscha. En V5. Ja, men kan han inte han kan ju göra det. Ja, okej. Okay. We need a healer, jag älskar det. I need healing. Okej. Okay. Han nu var han lite mer inspirerad med sin shotgun. Men ska du och jag gå högre, Andreas? Ja, det ska vi. Nu kör vi. Flank on flank action. Följ med mig, min bepansrade näv. Fuck you! Okej, jag dog. Du får fixa den där själv. Det kanske inte gör. No, det fanns fler Andreas. De var ett helt gäng där, ett sällskap. Rock'em suck'em! My boy, rock'em! Okej, jag har varit dödad i ryggen. Ja, men det är vilka... Nej, det är Brutus. Kört. Brutus! Din förrädare! Han är Brutus, men... Jag gillar att den här personen heter Gugge. Gugge? Det är ju, vad heter hon? Hon som sjöng förut i den där SVT-serien som Felix Herngren var med. Vad heter hon? Jag tror hon heter Gugge. Lill-Babs. Hennes karaktär i den där serien heter Gugge. Jag hoppas det är hon som sitter och spelar. Jaha, det där var referenser jag inte följde med på. Nej, du tittar inte på SVT Play! Nej, det är faktiskt sant. Tror man kan hinna få sin ult, eller? Jag tror man får skaffa sin ult i det här spelet. Andreas, vart är du? Ja, du bara får pix! Akta nej, under dig! Jag har fått några pix. Åhå, elimination! Oho! Nu kör vi, Andreas! Nej, han fick mig i kaoset! Nu har vi varje sida, tror jag. Det där kan du... Nej, han hoppade upp! Han hoppade upp, Andreas! Nej! Det är bara Gugge kvar. Gugge mot Murdoch. Lill-Babs mot Murdoch. Stor-Babs. Ja, men hörru du, vi kan ju köra distans. Fuck våra... Fuck vi har ju shotguns! Åt helvete med våra domedagsknytnävar. Vi... Nu kommer en och använder sin domedagsknytnäve. Och nu Gugge! Initiator. Nu gäller det ju att Gugge kan följa upp, annars är matchen över. Gugge letar, en attack, slammar, missar! Och han sätter den! Hur i helvete? Nice Gugge. Nice. Okej. Okay. Sådär, då är vi tillbaka i matchen. Du är shotcaller nu, Andreas. Jag följer efter dig. In i mitten, Adrian! In i mitten! Okay. Offra dig! Vadå inte? Du, fuck you! Offra dig, screena! Screena, Adrian! Jag dog. Men alltså, de spelar ju Doomfist fel. De spelar ju så här. Men du, har inte vi lite edge? 4-3, jo lite grann. Ja, vi har lite edge. Vi har edge, 4-1. Nej! 3-1. Fucking fuck! Där, jag kände verkligen att det där var min inexperience som gjorde att jag förlorade. För jag satt ju första smällen på dem. Okay. Och sen stod jag bara iakttog. Men, alltså, nu måste men vad gör det? Hur mycket jag har? Jag har guld i lims! Jag har 3 lims. Jag har ju varit jättedålig. Jag har varit jättedålig också. Men ska vi köra upp high ground igen eller? Jag kör high ground. Eller ska vi köra vänster runt? Vänster runt här nere. Ja. Kör vi. Follow my lead, I'm Doomfist. I will show you what is happening. Åh, oh. Han hoppar. Åh, mamma, jag är så dålig på det här spelet. Mamma, här kommer jag! Oh!
Där fick vi den. Och de har tappat 4 personer, de har en kvar. Vi kommer vinna så lätt, Adrian. Vi bara... Jag tror vi är för bra på det här spelet. Kommer du ihåg när jag sa att mamma är så dålig på det här spelet? Ja. Jag ljög! Jag är bra! Adrians mamma, vad fan är stolen? Spottar kaffe samtidigt. Hon bara, ge mig kaffe! Ja, men det, jag hade kul. Jag hoppas ni också hade kul. Det här var allt för våran Doomfist 6v6-premiär. Nu har vi verkligen fått bekanta oss med Doomfist. Och är det så att ni inte prenumererar på vår kanal men tycker om innehållet, eller är det första gången ni tittar, glöm inte att klicka i prenumerera, för det är massor av Overwatch-content runt hörnet. Så syns vi snart igen. Hej då! Toodles!